Hej. Vem, hey. Vem är du? Jag är August Hilsen, 9 år, fyller 10 år om ungefär en månad. Och kommer från Ronneby, Blekinge, från Sverige då. Ja. Och bor på Gråbovägen i Ronneby, Hulta. Berätta vad du tycker om att göra. Jag tycker om... tycker om action. Actionfilmer och så. Och tycker om att vara ute. Och att bada. Och så. Härligt. Och jag tycker om djur. Vad tycker du inte om då? Typ som mina fobier. Eller? Ja. Mina fobier är spindlar och hakrankar. Och sådana här skräddare i vattnet. Det är mina fobier. Vad är hakrankar för något? Hakrankar, just det, för er som inte vet. Det är som myggor fast typ så här stora. Eller det är som flygande spindlar. Mm. Vilken är din favoritartist? Det är Maximum Sinus. Why is Contra Cool? De låter, de har släppt det faktiskt väldigt bra så. Ja, Maximum Tears och It's Gonna Be Cool. Vilken är din favoritkanal på YouTube? It's Gonna Be Cool kommer nog först. Sen som tight, sen kommer nog World Racer. Sen kommer Johanna Berg. Johanna Berg har inte så mycket prenumeranter. Hon har bara 10 000 prenumeranter. Så gå in och prenumerera på Johanna Berg. För hon behöver mer. Och sen så, ja, det är nog de tre. Jag tror inte det är cool, men Razer och Johanna Berg. Jag gillar humor också. Jag gillar humor och att driva med folk. Jag gillar faktiskt att vara pinsam. Pinsam är du alltid. Nej, jag skojar. I många av mina videos är jag pinsam. Ja. Gå in och kolla in då. Mm. Ja, det räcker kanske så för idag. Mm. Fortsättning följer. Nu har vi testat denna kamera i bilen också. Eller på denna intervju. Denna proffskamera. Denna intervjuserie. Denna intervjuserie. Mm. Hej då. Hej då.